Den viktigaste frågan i årets val tror jag kommer att bli trygghet. Vi lever just nu i en väldigt orolig tid. Det finns massor med hot och människor känner sig otrygga. Det är krig i Ukraina, det är klimathotet som hänger över oss. Vissa sparpengar har smält undan till följd av börsnedgångar. Vi har inte lämnat pandemin bakom oss än. Alltså hoten är så många så att man vill nästan inte tänka på dem. Tryggheten kommer då att handla om precis just de här frågorna. Det kommer att handla om hur man skyddar sig mot klimatförändringar. Hur man på bästa sätt får stopp på konflikten i Ukraina. Hur man sparar säkert. Och det kommer säkert också att handla om hur försvaret ska rustas upp. För att vi även i framtiden ska kunna känna oss lite tryggare än vi kanske gör just nu. De partier som kommer att vinna på att tryggheten kommer att vara den överskuggande valfrågan är Socialdemokraterna och Moderaterna. Därför att de är de två regeringsbärande partierna i svensk politik. Och i tider av otrygghet så brukar väljarna tendera att gå till de partierna som är lite större än de andra. Och dessutom regeringsbärande och därför upplevs som relevanta i det här sammanhanget. Både Magdalena Andersson och Ulf Kristersson som partiledare för Socialdemokraterna och för Moderaterna kommer naturligtvis att på olika sätt framhäva att de är den bästa garanten för ett tryggt Sverige oavsett om det handlar om pensioner, sjukförsäkring, krigshot, klimathot, pandemier eller vad det nu är frågan om. De kommer att, så att säga, sätta sin egen trovärdighet som säkerhet. För att just de är bäst på det.